Vilka tror ni då ligger bäst till att få lira den här andra singeln? Vi har bland annat sett Erwin Eleskovic gå till kvartsfinal i en Challenger den här veckan och Mikael Rydderstedt vann en Future i förra veckan. Är det de två killarna som i första hand står mellan eller ser ni andra alternativ? Ja, jag tror det är mycket resultaten och formen som får avgöra det. Självklart så spelar det in just att Erwin spelar bra nu och Mikael Rydderstedt som också spelar bra. Men det finns ju andra spelare också som är högaktuella för detta. Vilka tänker du på då i första hand? Det finns Filip Pirpic, en utav dem. Ja, men det är väl de som var här uppe veckan innan och tränade då innan Rysslandsmatchen. Det är ju framförallt dem och Erwin har ju spelat bra inte bara i Challenger nu utan vann ju en Future också. Så att han har ju fått väldigt mycket matcher och det är precis det som krävs för att kunna spela bra i Davis Cup. Och då blir det som Niklas inne på. Att komma in till en sån match med mycket vunna matcher. Så att mycket av det som kommer hända de närmsta månaderna här blir ju det avgörande. Liksom. Mm. Mycket av anledningen till att matchen lades inomhus på hardcourt var ju för att Pimpin skulle ha en bra chans i andra singeln. Nu är inte han med match spelas inomhus på hardcourt ändå. Hur påverkar det chanserna tror ni? Vi har, om vi skulle spela på grus till exempel så har vi Lindell som kanske har en bra möjlighet att kunna ta plats som är bättre gruvspelare. Men i övrigt så har vi Erwin och Mikael Rydderstedt har bevisat tidigare att de är duktiga inomhus också. Och sen får vi inte glömma bort vår egen Robin Sötling som är, ja, har ett bra facit inomhus. Framförallt tror jag är viktigt också det att tänka på dubben här. Och där tycker jag att Aspelin Lindstedt är klart bättre på inomhusunderlag. Vi skiftar lite fokus och tittar på den här veckans turnering i Miami som alldeles nyss kom igång. Novak Djokovic vann i Indian Wells förra veckan och förlängde sin svit till 20 raka matcher. Hans framfart är enorm, tycker ni? Han är favorit i Miami den här veckan också. Ja, det är väl så att varje tävling som spelas på ATP-touren har tre favoriter egentligen. När Nadal, Federer och Djokovic finns med i lottningen så är det ytterst sällan någon annan går och vinner tävlingen. Så att han bland tre, det är svårt att säga. Det är alltid svårt att försvara de två titlarna. Det har väldigt sällan gjorts. Men givetvis så är han ju en av de favoriterna. Vad är det som gör honom så bra just nu? Men han har väldigt stort spel i sig. Han har ju inga direkta svagheter. Han kan slå winners och är stark från alla håll egentligen. Så han är svår att få hål på helt enkelt. Han är tempostark, han slår hårt och han har ett stort register helt enkelt. Och sättet han rör sig på banan är ju helt makalös faktiskt. Den smidighet och styrka och snabbhet som han visar upp, det är ju få förundrat faktiskt. Vi var inne på det här tidigare i några program, men det var svårt att fastställa. Hur ska man egentligen spela för att slå Novak Djokovic när han spelar som han gör idag? Alltså, det hade ju väl varit jätteskönt att ha haft en pim-pim-serve för det första, så man har fått lite gratispoäng där. Men sen gäller det ju liksom att ändå få rycka honom lite. Just det här hörn, jag tror också att liksom få det här rycket i djupled på honom är viktigt för att ner från basen som han rör sig i hörn och skapar vinklar, det är nästan det han vill ha, det här hårda tempospelet. Så att ta en sån som Federer som ändå har det i verktygen att kunna även rycka honom lite med lite kortare bollar så att han sätter honom lite på djupledsarbete tror jag är jätteviktigt. Vad tror du om huvudkonkurrenterna då? Det är ju naturligtvis Federer och Nadal som det handlar om. Kan de hota Djokovic den här veckan? Ja, det är klart. De har ju verkligen bevisat det med deras historik. Så, ja, det är precis som Mikael var inne på. Det är de tre som är de med i lottningen så är det svårt att se. Det är sällan någon annan går och vinner. Sen har vi ju även Del Potro som gör comeback nu som är... Ja, potentiellt kan möta Robin i en, jag tror det var en tredje runda eller någonting. Så han vet ju också enormt kapacitet, han har vunnit US Open på hardcourt också så han är nog väldigt sugen. Men det, jag tror det ska mycket till för att en sån som Del Potro kommer vinna Miami det första han gör. Men ja, någon av dem och självklart, de har ju, Nadal och Federer har ju spelet kunnat slå Djokovic, så har de bevisat innan men han har ju börjat året starkt. Och sen då Robin då givetvis. Vi ser vart lite frågetecken kring hans fot och så hur den håller då. Men vi får se hur det går.
Det ser ut att bli en riktig stjärnsmäll här om Del Potro och Södling just då går mot varandra. På det ena att de faktiskt kommer att mötas, vilket mycket tyder på. Vad tror ni om utgången i en sån match? Oj, utgången, det är väl... Det är som sagt, nu har Del Potro fått lite matchvinster ändå, men Robin har ju börjat året fantastiskt bra. Det är ju egentligen enda plumpen var ju förra veckan då, och då var det ju foten som tydligt hämmade honom då. Så att jag tror ändå talar mycket för Robin, men de spelar ju väldigt lika varandra. Och jag menar, de möttes i Masters för något år sedan här, en semifinal som var extremt jämn och tuff och med faktiskt en spelstil som påminner väldigt, väldigt mycket om honom. Jag tror om de möts så är det nog just matchrutinen som nu Robin har till fördel från Del Potro. Så att de spelar väldigt lika varandra, båda har en bra serv och båda är starka både från forehand och backhand och slår väldigt hårt. Och möts de så tror jag det är nog lite den här självförtroende och vinnarkänslan nu som Robin kommer dra det längsta strået om nu han är hel och frisk. Han har ju ändå väldigt stigande formkurva, Del Potro, plockar mer och mer poäng i varje turnering han spelar nu. Hur långt har han kvar till den här formen som gav honom US Open-titeln 2009? Jag tror framförallt det som Niklas är inne på, att spelmässigt så kommer han för varje matchvinst och så höja sin mentala styrka. Och det är mycket det handlar om, att bli van att stå där och spela match dag ett och sen dag två och sen och det här, man kan träna till sig en viss typ av fysik, men match situationer och matchstyrkan den får man bara genom att spela mycket tävlingar. Så att ju längre det året kommer gå, desto närmare världstoppen kommer Del Potro bli. Så jag blir inte förvånad om han är en spelare som till slut tar sig till Masters en dag. Vi ska avsluta dagens sändning med att titta lite grann på en härlig skräll som ägde rum i natt när Johanna Larsson slog ut Australian Open-finalisten Lina. Mycket oväntat med tanke på den säsongsinledning som hon har haft. Ja, verkligen, och speciellt då på hardcourt som är Nellys bästa underlag och hon har haft sina stora framgångar på. Så att framförallt också på det sättet hur hon kommer tillbaka efter att verkligen haft läge att vinna i raka sätt och ändå lyckas vinna i ett avgörande tiebreak. Det tyder på styrka. Vad tror ni att vi har Johanna någonstans? Hon har blandat och gett extremt mycket här under första gången. Hon var i semifinal bland annat i Acapulco, men hade fyra raka förluster efter det. Vad tror ni att hon står någonstans? Men, ja, framförallt just med vinsten nu mot Lina är ju verkligen ett kvitto på att hon har en stor kapacitet. Sen får vi inte glömma bort att det var ganska nyligen som Johanna kom in i topp 100. Så det är oftast året när man ska försvara så kan det vara lite upp och ner. Så här, men nu när hon börjar bli lite bekväm och känner att hon kan slå de här bästa spelarna så tror jag hon kommer bara växa. Jag tror just semifinalen gav henne lite lugn och trygghet för att ha mycket poäng och försvara den här tiden på året. Underlättar för henne att kunna se framåt nu. Hon försvarar mycket av sina poäng och kommer behålla mycket av sin ranking. Och det kan nog skapa en trygghet i henne att ta nästa steg i sin karriär och liksom ta sig in på topp 50 och därifrån titta vidare då. Maria Strandlund-Tomsvik är säkert jättenöjd inför Fed Cup-matchen mot Schweiz som spelas här om några veckor. Det är det sista vi har att berätta i Courtside den här veckan. Tack Niklas Kult och Mikael Tillström för att ni vill vara med idag. Så hörs vi nästa vecka.